Kaching.se, mobilkunden på nätet. Tja, Helga och Krille här från Kaching. Tja. I afton så ska vi prata om Vivas Pro. Jajamän. Ja, det är egentligen samma telefon som Vivas kan man säga, fast med vissa skillnader. Precis, det är några små detaljer som gör dem lite olika. Ja. Men vi kan börja prata lite om operativsystemet. Mm. I Vivasen och båda modellerna då, så sitter Symbian 60, som även sitter i många Nokia-telefoner. Och det är ett operativsystem som funnits med länge och funkar väldigt bra, och det är lätt att anpassa med egna genvägar och sådär. Så det är helt klart ett bra operativsystem som sitter där. Mm. En sak som är ju speciellt med den här telefonen är ju faktiskt kameran, som det är egentligen många som snackar om det. Ja, speciellt du. Det är en HD-kamera då, vilket innebär att man kan filma väldigt bra kvalitet, och det har varit populärt. Alltså jag är ju kamerafreak, alltså jag filmar ju ganska mycket, så att jag älskar ju att det är en HD-kamera så att säga. Men annars, varför ska man välja Pro? Nej, framförallt så är det ju egentligen att den har det här fysiska tangentbordet. Det gör ju att personer tycker det är mycket enklare att skriva på ett fysiskt tangentbord än på ett som sitter på touchskärmen. Mm. Speciellt på denna typen av skärm som är inte samma modell som sitter i iPhone eller i X10. Så här är det liksom på vanlig Vivas får man en penna och men det är lite mer precis. Så jag tycker det underlättar att ha ett riktigt tangentbord om man skriver mycket. Mm. Men vi har faktiskt gjort ett litet klipp också med våra kära kollegor. Ja, ett liten träningsvideo skulle man kunna kalla det. Ja, det kan man kalla det. För att se skillnad på kameran. För att det är ju faktiskt så att Vivasen har ju 8 megapixel och Pron har ju 5. Det blir skillnad framförallt på vanliga kameror, alltså när man tar kort. Men vi märkte faktiskt att det är lite skillnad även när man filmar. Och även om ni kanske inte ser det tydligt här så är det ändå kul. Och, för er som ser det så har ni bra syn, så det är bara att gratulera. Om man skulle ha den här som en surftelefon, för det är ju många som köper surftelefon nu för tiden. Mm. Skulle du föredra den här då, eller? Både ja och nej. Alltså man kan ju se så att den har ju liksom genvägar och så här till Twitter och Facebook och så här. Mm. Så på så sätt så är det väldigt lätt att använda den. Men surfar man mycket alltså på internet och den biten, så föredrar jag den, alltså den andra touchskärmen som då X10 eller iPhone har. Mm. För det är lite lättare att navigera med bara fingret där. Men visst, det är ändå liksom, den fungerar ändå bra att använda. Så är man inte någon sån hardcore surfare så räcker den gott väl. Mm. Kanske mer bara en Facebooker. Sen kan vi bara jämföra de här telefonerna lite kort. Alltså vad som egentligen är skillnad. För att om man kollar på dem överlag så ovanifrån så ser man ju faktiskt inte att det är två olika telefoner. Nej, de är ju... jag tycker de är... Jag hade nog inte kunnat säga vilken som vilken om man hade sett dem en åt gången så att säga. Nej, men det hela skillnaden är egentligen att den är pyttelite tjockare då, så att säga. Kanske någon millimeter där högre, men det är liksom ingenting man lider av om man nu känner för att välja Pron istället. Så är det inte någonting man tänker på att den kommer vara mycket större. Nej. Det är ju skönt. Ja. Som sista grej då, om du får säga tre snabba grejer som är fördel för den här telefonen, vad skulle du säga då? Då tycker jag det är, framförallt är det tempordet. Mm. Som är riktigt schysst. Sen så är det kameran, och så gillar jag designen på den. Tycker den är, sticker ut lite, riktigt fin. Mm. Är det någonting som du saknar med telefonen? Ja, alltså... Om man ska vara petig så, jag hade ju gärna sett att det hade varit den andra touchskärmen, där som då X10 och iPhone har. Sen så, i och med att den är så pass designad som den är, så hade det varit kul ifall exempelvis bakstycket var i metall och inte plast. Ja. Men det är ju små saker om man säger. Ja. Annars har de lyckats med designen och sticka ut lite som du säger. Absolut. Det var allt för oss. Ha en bra dag. Hej!